Alla människor barn. Mossa, mossa på er, alla människor barnen. Nu ska vi se här vart Nils Holgersson var. Han var ute och sprang, han ja. Då ska vi se om han... Om det inte går att hitta honom. Han var i Övedsklosters park. Hela den här dagen som gässen lekte med räven låg pojken och sov i ett övergivet ekorrbo. När han vaknade fram emot kvällen var han ganska bekymrad. Nu blir jag snart hemskickad och då kan det nog inte undgås att jag måste visa mig för far och mor, tänkte han. Men när han sökte upp vildgässen som låg och badade i Vomsjön sa ingen av dem ett ord om att han skulle resa. De tycker kanske att den vite är för trött för att fara hem med mig ikväll, tänkte pojken. Nästa morgon var gässen vakna i första dagningen långt före soluppgången. Nu kände pojken sig säker om att det skulle bli hemresa av. Men besynnerligt nog fick både han och den vita gåskaren följa med de vilda på deras morgontur. Pojken kunde rakt inte förstå vad det var för, som var orsaken till uppskovet. Men så funderade han ut att vildgässen inte ville sända bort gåskaren på en så pass lång resa innan denne hade fått äta sig välmätt. Hur som helst så var han bara glad åt var stund som gick innan han måste möta föräldrarna. Vildgässen for fram över Övedsklosters herrgård som låg i en härlig park öster om sjön och såg mycket präktig ut med sitt stora slott, sin vackra stenlagda borggård, omgiven av låga murar och paviljonger och sin fina gammaldags trädgård med klippta häckar, täckta lövgångar, dammar, vattenkonster, härliga träd och rätskurna gräsmattor där kantlisterna stod brokiga av vårblommor. När vildgässen for in över herrgården i den tidiga morgonstunden var ingen människa ännu i rörelse. Då de noga hade förvissat sig om detta sänkte de sig ner mot hundburen och ropade: vad är det här för en liten koja? Vad är det här för en liten koja? Genast kom bandhunden ut ur buren, ond och rasande, och skällde uppåt luften. Kallar ni det här för en koja, ni era landstrykare? Ser ni inte att det är ett tökt slott av sten? Ser ni inte de så vackra väggar det har? Ser ni inte så många fönster och så stora portar och en så präktig terrass det har? Woof, woof, woof. Kallar ni det här för en koja ni? Ser ni inte gården? Ser ni inte trädgården? Ser ni inte växthusen? Ser ni inte marmorbilderna? Kallar ni det här för en koja ni? Brukar kojorna ha en park? Där det finns både bokskogar och hasselsnår och lövängar och ekdungar och granhult och en djurgård som är full av rådjur. Woof, woof, woof. Kallar ni det här för en koja ni? Har ni sett kojor som har så många uthus omkring sig så att det ser ut som en hel by? Ni känner väl till många kojor som har egen kyrka och egen prästgård och som råder över herresäten och bondehemman och arrendegårdar och statarstugor. Oh, oh, oh. Kallar ni det här för en koja ni? Till den här kojan hör det största godset i Skåne, era tiggare. Ni kan inte se en bit jord där ni hänger där i skyn som inte lyder under den här kojan. Oh, oh, oh. Allt detta lyckades hunden ropa ut i ett andetag och gässen flög fram och åter över gården och hörde på honom ända tills han måste göra ett uppehåll. Men då skrek de: vad blir du så ond för? Vi frågade inte efter slottet.
Vi frågar bara efter din hundkoja. Ja, när pojken hörde detta skämt skrattade han först, men så trängde sig en tanke på honom som på en gång gjorde honom allvarsam. Tänk så många sådana här lustigheter du skulle få höra om du fick följa med vildgässen genom hela landet, ända upp till Lappland, sa han för sig själv. Så när du nu har det så illa ställt för dig, vore allt en sån resa det bästa du kunde hitta på. Vildgässen fort bort på en av de vida åkrarna öster om herrgården för att beta gräsrötter och höll på med detta i timtal. Under tiden gick pojken in i den stora parken som gränsade in till åkern, sökte reda på en nöthage och började titta uppåt buskarna för att se om det inte hängde någon nöt kvar där sedan förra hösten. Men gång på gång kom tanken på resan tillbaks till honom medan han gick i följe med vildgässen. Svälta och frysa, det trodde han att han skulle få göra ofta nog. Men till gengäld skulle han slippa både att arbeta och läsa. Medan han gick där kom den gamla gråa förargåsen fram till honom och frågade om han hade funnit något ätbart. Nej, det hade han inte, sa han, och då försökte hon att hjälpa honom. Några nötter kunde hon inte finna hon heller, men hon upptäckte ett par nypon som hängde på törrosbusken. Pojken åt upp dem med god aptit, men han undrade allt vad mor skulle ha sagt om hon hade vetat att han levde på råfisk och gamla vinterståndna nypon. När vildgässen äntligen hade ätit sig mätta drog de sig ner mot sjön igen, och där roade de sig med att leka ända till fram emot middagstiden. Vildgässen utmanade den vita gåskaren till tävlan i all möjlig idrott. De simmade i kapp, sprang i kapp och flög i kapp med honom. Den stora tamen gjorde sitt bästa, men han blev alltid slagen av de snabba vildgässen. Pojken satt på gåskarens rygg hela tiden och uppmuntrade honom och hade lika roligt som de andra. Det var ett skrik och ett skratt och ett kacklande, så att det var märkvärdigt att inte herrgårdsfolket hörde dem. När vildgässen var trötta på att leka for de ut på isen och vilade sig ett par timmar. Eftermiddagen tillbragte de nästan på samma sätt som förmiddagen. Först ett par timmars betande, sedan bad och lek i vattnet vid iskanten ända till solnedgången, då de genast ställde sig för att sova. Detta vore just ett liv som skulle passa mig, tänkte pojken, när han kröp in under gåskarns vinge. Men imorgon blir jag väl hemskickad. Innan han somnade så låg han och tänkte på att om han fick följa med vildgässen så skulle han slippa alla bannor för att han var lat. Då fick han slå dank hela dagarna, och hans enda bekymmer skulle vara att skaffa sig något att äta. Men han behövde så lite nu för tiden, så att det blev nog råd för det också. Och så målade han ut för sig allt vad han skulle få se, och så många äventyr han skulle få vara med om. Ja, det skulle bli annat än släpet och slitet där hemma. Om jag bara fick följa med vildgässen på deras resa, skulle jag inte sörja över att jag blivit förvandlad, tänkte pojken. Han var inte rädd för något annat än att han skulle bli hemskickad. Men inte heller på onsdagen sa Jesu något om att han måste resa. Den dagen gick på samma sätt som tisdagen, och pojken trivdes allt bättre med vildmarkslivet. Han tyckte att han hade den ensliga parken vid Övets kloster som var stor som en skog alldeles för sig själv, och han längtade inte tillbaka till den trånga stugan och de små åkrarna där hemma. På onsdagen trodde han att vildgässen tänkte behålla honom hos sig, men på torsdagen förlorade han hoppet igen. Torsdagen började på samma sätt som de andra dagarna. Gässen betade på de vida åkrarna och pojken sökte efter föda in i parken.
Om en stund kom Akka till honom och frågade om han hade funnit något ätbart. Nej, det hade han inte. Och då sökte hon upp åt honom en torr kumminört som stod med alla sina småfrukter i behåll. När pojken hade ätit sa Akka att hon tyckte han sprang omkring i parken alldeles för oförväget. Hon undrade om han visste hur många fiender han hade att akta sig för, han som var så liten. Nej, det visste han alls inte, och då började Akka räkna upp dem för honom. När han gick i parken, sa hon, skulle han akta sig för räven och mården. När han kom till sjöstranden skulle han ha en tanke på uttrarna. Satt han där på stengärdsgården skulle han inte glömma vässlan som kunde krypa genom de minsta hål. Och om han ville lägga sig att sova i en lövhög skulle han först undersöka om inte huggormen sov sin vintersömn i samma hög. Så snart han kom ut på öppna fältet borde han ha ett öga på hök och vråk och på örn och falk som svävade upp i sky. I hasselsnåren kunde han bli fångad av sparvhöken. Skator och kråkor fanns överallt och de skulle han inte tro allt för väl. Och så snart det blev skymning skulle han hålla öronen spända för att lyssna efter de stora ugglorna som flög fram med så ljudlösa vingslag att de kunde komma alldeles in på honom innan han märkte det. Då pojken hörde att det fanns så många som stod efter hans liv begrep han att det var alldeles omöjligt att han kunde få behålla det. Han var inte så särdeles rädd för att dö, men han tyckte inte om att bli uppäten. Och därför frågade han Akka vad han kunde göra för att skydda sig mot rovdjuren. Akka svarade genast att pojken borde försöka ställa sig väl med smådjursfolken i skog och fält. Med ekorrfolk och harfolk, med fiskar och mesar och spättar och lärkor. Och han gjorde sig till deras vän, om han gjorde sig till deras vän så kunde de varna honom för faror, skaffa honom gömställen och i stort nödfall kunna slå sig tillsammans och försvara honom. Men när pojken senare på dagen ville följa rådet och vände sig till Sirle, ekorren, för att anhålla om hans bistånd, visade det sig att denne inte ville hjälpa honom. Inte må du vänta dig något gott av mig eller de andra smådjuren, sa Sile. Tror du inte vi vet att du är Nils Gåsapok som förra året rev ner svalbon, krossade starägg, kastade kråkungar i märgelgraven, fångade trastar i snaror och satt ekorrar i bur. Du får allt hjälpa dig själv så gott du kan, och du må vara glad att vi inte sammangaddar oss mot dig och jagar dig tillbaka till dina egna. Det var ju just ett sånt svar som pojken inte skulle ha lämnat ostraffat förr i världen när han var Nils Gåsapåg. Men nu blev han bara rädd för att också vildgässen skulle ha fått reda på hur elak han kunde vara. Han hade varit så ängslig att han inte skulle få stanna hos vildgässen, att han inte hade vågat sig på den minsta odygd sedan han hade kommit i deras sällskap. Det var sant att han inte hade förmått göra mycket ont så liten som han var, men nog kunde han ha förstört många fågelbon och slagit sönder många ägg om han hade haft lust. Nu hade han bara varit snäll. Han hade inte ryckt en fjäder ur en gåsvinge, inte gett något ett ohövligt svar, och var morgon när han hade hälsat på Akka hade han tagit av sig luvan och bugat sig. Hela torsdagen gick han och tänkte på att det säkerligen var för hans elakhets skull som inte vildgässen ville ta honom med sig upp till Lappland. Och när han fick höra på kvällen att Sile, ekorres hustru, hade blivit bortrövad och att hans barn höll på att svälta ihjäl, beslöt han sig för att hjälpa dem. Och det är redan berättat hur väl detta lyckades honom. När pojken på fredagen kom in i parken hörde han bofinkarna sjunga i vartenda snår och om hur Sile ekorres hustru hade av grymma rövare blivit bortförd från sina späda ungar. Och hur Nils Gåsapåg hade vågat sig in bland människorna
burit de små äckorbarnen till henne. Vem är nu så firad i Övedsklostrets park, sjöng bofinkarna. Som Tummetott han som alla fruktade på den tiden då han var Nils Gåsapåg. Sile, ekorren, skulle ge honom nötter. De fattiga hararna ska leka med honom. Rådjuren ska ta honom på sin rygg och fly undan med honom när Smirreräv närmar sig. Mesarna ska varna honom för sparvhöken och finkar och lärkar ska sjunga om hans hjältebragd. Pojken var alldeles säker på att både Akka och vildgässen hörde allt detta. Men ändå gick hela fredagen utan att de sa något om att han skulle få stanna hos dem. Ända till lördagen fick gässen beta på åkrarna omkring Öved ostörda av Smirreräv. Men när de på lördag morgon kom ut på fälten låg han i försåt för dem och förföljde dem från den ena åkern till den andra så att de inte fick någon matro. När Akka förstod att han inte ämnade lämna dem i fred fattade hon raskt sitt beslut, höjde sig upp i luften och flög med flocken flera mil bort över Färs häradsslätter och Linderödsåsens senbackar. De slog inte ner förrän i trakten av Vittskövle. Men här vid Vittskövle blev gåskalen bortstulen, så som redan är omtalat. Om inte pojken hade ansträngt all sin kraft för att hjälpa honom, hade han aldrig kommit till rätta igen. När pojken på lördagskvällen kom tillbaks med gåskalen till Vombsjön tyckte han att han hade gjort ett gott dagsarbete och undrade mycket på vad Akka och vildgässen skulle säga. Och vildgässen var ingalunda sparsamma på beröm, men de sa inte de orden som han längtade att få höra. Så blev det söndag igen. En hel vecka hade gått sedan pojken hade blivit förtrollad och alltjämt var han lika liten. Men det såg inte ut som om han skulle göra sig några bekymmer för den sakens skull. På söndags eftermiddagen satt han inkrupen i en stor yvig videbuske nere vid sjöstranden och blåste på en vasspipa. Runt omkring honom satt så många mesar och bofinkar och starar som busken kunde rymma och kvittrade visor som han försökte lära sig att spela. Men pojken var inte mycket hemma i konsten. Han blåste så falskt att fjärdarna reste sig på alla de små läromästrarna och de skrek och flaxade i förtvivlan. Pojken skrattade så gott åt deras iver att han tappade pipan. Han började på nytt igen och lika illa gick det så att alla småfåglarna jämrar sig. Idag spelar du sämre än du brukar, Tummetott. Du tar inte en ren ton. Var har du dina tankar, Tummetott? Och de är på annat håll, sa pojken, och detta är varsamt. Han satt och undrade på hur länge de skulle få stanna kvar hos vildgässen. Eller om han skulle bli hemskickad kanske redan denna dag. Plötsligt kastade pojken från sig pipen och hoppade ner ur busken. Han hade sett Akka och alla gässen komma fram till honom i en lång rad. De gick så ovanligt långsamt och högtidligt att pojken genast tyckte sig förstå att han nu skulle få veta vad de ämnade företa sig med honom. När de äntligen stannade sa Akka: Du kan allt ha skäl till att undra på mig, Tummetopp, som inte har sagt tack till dig för att du räddade mig från Smirreräv. Men jag är sån att jag hellre tackar med handling än med ord. Och nu, Tummetott, tror jag att det lyckats mig att göra dig en stor tjänst. Jag har skickat bud till den där tomten som har förtrollat dig. I början ville han inte höra talas om att bota dig, men jag har sedan bud på honom och sagt honom att hur väl du uppfört dig bland oss. Han låter nu hälsa dig att så snart du vänder hem tillbaka ska du få bli människa. Men tänk, att lika glad som pojken hade varit när vildgåsen började tala, lika bedrövad var han när hon slutade. Han sa inte ett ord utan vände sig bara bort och grät. Men vad i all världen är detta, sa Akka.
Det ser ut som om du hade väntat dig mer av mig än jag nu har erbjudit dig. Men pojken tänkte på sorgfria dagar och lustiga skämt. På äventyr och frihet och färder högt över jorden som han skulle gå miste om. Och han riktigt tjöt av bedrövelse. Jag bryr mig inte om att bli människa, sa han. Jag vill följa med er till Lappland. Jag ska säga dig en sak, sa Akka. Den där tomten är lättretlig. Och jag är rädd för att om du inte tar emot hans anbud nu så blir det svårt för dig att beveka honom en annan gång. Det var besynnerligt med den där pojken att så länge han levat hade han aldrig tyckt om någon. Han hade inte tyckt om far och mor och inte om skolläraren och inte om skolkamraterna. Inte om pojkarna i granngården. Allt vad de hade velat ha honom att göra, vare sig det hade varit lek eller arbete, hade han bara tyckt det var tråkigt. Därför fanns det nu ingen som han saknade eller längtade efter. De enda som hade något sånär hade kunnat samsas med hade varit Åsa Gåsapiga och Lille Mats. Ett par barn som hade gått vall med gäss på åkrarna liksom han själv. Men inte höll han riktigt av dem heller. Nej, långt ifrån. Jag vill inte bli människas köttpojken. Jag vill följa med er till Lappland. Det är därför som jag har varit snäll en hel vecka. Inte vill jag neka dig att följa med oss så långt som du vill, Sacka. Men tänk nu först efter, om du inte hellre vill vända om hem. Det kan allt komma en dag när du ångrar detta. Nej, sa pojken, det är ingenting att ångra. Jag har aldrig haft det så bra som här hos er. Ja, då får det bli som du vill, Sacka. Tack, sa pojken. Och kände sig så lycklig att han måste gråta av glädje, liksom han förut hade gråtit av sorg.